Sova. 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 Slips. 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 Kropp. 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 Promenad. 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 Döda. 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 Groda. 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 Läkare. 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 Kontrollera. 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 Studerande. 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 Lätt. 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 Sova. Sova. Slips. Slips. Kropp. Kropp. Promenad. Promenad. Döda. Döda. Groda. Groda. Läkare. Läkare. Kontrollera. Kontrollera. Studerande. Studerande. Lätt. Lätt. Bok. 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 Stövlar. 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 Lyssna. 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 Sluta. Sluta. Sluta.
Sluta. Avsluta. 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 Sätta. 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 På. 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 Kök. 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 Spela. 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 Socker. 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 Bok. Bok. Stövlar. Stövlar. Lyssna. Lyssna. Sluta. Sluta. Avsluta. Avsluta. Sätta. Sätta. På. På. Kök. Kök. Spela. Spela. Socker. Socker. Middag. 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 Sylt. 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 Vår. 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 Dra. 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 Beröm. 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 Gris. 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 Molning. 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 Använda sig av. Använda sig av.
Använda sig av. Använda sig av. Ris. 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 Betala. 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 Middag. Middag. Sylt. Sylt. Vår. Vår. Dra. Dra. Beröm. Beröm. Gris. Gris. Molning. Molning. Använda sig av. Använda sig av. Ris. Ris. Betala. Betala. Lära. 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 Sax. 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 Hungrig. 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 Så. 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 Fisk. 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 Mat. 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 Vatten. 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 Behöver. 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 Armbåge. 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 Tumme. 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 Lära. Lära. Sax. Sax. Hungrig.
Hungrig. Så. Så. Fisk. Fisk. Mat. Mat. Vatten. Vatten. Behöver. Behöver. Armbåge. Armbåge. Tumme. Tumme. Smörgås. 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 Se. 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 Ben. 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 Ansikte. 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 Våt. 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 Närvarande. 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 Dö. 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 Öga. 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 Jobb. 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 Ringa. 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 Smörgås. Smörgås. Se. Se. Ben. Ben. Ansikte. Ansikte. Våt. Våt. Närvarande. Närvarande. Dö. Dö. Öga. Öga. Jobb. Jobb. Ringa. Ringa.
Kall. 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 Bröd. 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 Hoppas. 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 Farbror. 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 Golv. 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 Förstå. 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 Björn. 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 Fotboll. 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 Hata. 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 Säker. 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 Kall. Kall. Bröd. Bröd. Hoppas. Hoppas. Farbror. Farbror. Golv. Golv. Förstå. Förstå. Björn. Björn. Fotboll. Fotboll. Hata. Hata. Säker. Säker. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Känsla. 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 Baseball. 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 Tillbaka. Tillbaka. Tillbaka.
tillbaka, plocka, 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 stå, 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 besök, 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 gråta, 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 gaffel, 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 anka, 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 stanna kvar, stanna kvar, känsla, känsla, baseball, baseball, tillbaka, tillbaka, plocka, plocka, stå, stå, besök, besök, gråta, gråta, gaffel, gaffel, anka, anka, oroa, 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 väder, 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 kör, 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 när, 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 prova, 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 tror, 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 fläsk, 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 anteckningsbok, anteckningsbok,
Anteckningsbok. Anteckningsbok. Smutsig. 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 Bakom. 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 Oroa. Oroa. Väder. Väder. Kör. Kör. När. När. Prova. Prova. Tror. Tror. Fläsk. Fläsk. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Smutsig. Smutsig. Bakom. Bakom. Skön. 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 Stol. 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 Tandläkare. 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 Lejon. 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 Öppna. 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 Bröst. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Värma. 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 Ledsen. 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 Tryck. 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 Skön. Skön. Stol. Stol. Tandläkare.
Tandläkare. Lejon. Lejon. Öppna. Öppna. Bröst. Bröst. Känna till. Känna till. Värma. Värma. Ledsen. Ledsen. Tryck. Tryck. Växa. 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 Hatt. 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 Snabbt. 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 Axel. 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 Dansa. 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 Myra. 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 Sur. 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 Bära. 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 Träffa. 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 Stänga. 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 Växa. Växa. Hatt. Hatt. Snabbt. Snabbt. Axel. Axel. Dansa. Dansa. Myra. Myra. Sur. Sur. Bära. Bära. Träffa. Träffa. Stänga. Stänga.
Lim. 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 Vita. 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 Mus. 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 Brun. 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 Hjälp. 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 Brorsan. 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 Blåsa. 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 Kanske. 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 Fylla. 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 Skratt. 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 Lim. Lim. Vita. Vita. Mus. Mus. Brun. Brun. Hjälp. Hjälp. Brorsan. Brorsan. Blåsa. Blåsa. Kanske. Kanske. Fylla. Fylla. Skratt. Skratt. Penna. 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 Get. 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 Tidigt. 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 Räv. Räv. Räv.
Räv. Skriva. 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 Håll. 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 Skrika. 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 Säga. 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 Gammal. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Penna. Penna. Get. Get. Tidigt. Tidigt. Räv. Räv. Skriva. Skriva. Håll. Håll. Skrika. Skrika. Säga. Säga. Gammal. Gammal. Kolla på. Kolla på. Häst. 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 Torr. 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 Dryck. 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 Skjorta. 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 Blå. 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 Mage. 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 Höger. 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 Mycket. Mycket.
mycket, mycket, simma, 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 simma. Förlåt. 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 Häst. Häst. Torr. Torr. Dryck. Dryck. Skjorta. Skjorta. Blå. Blå. Mage. Mage. Höger. Höger. Mycket. Mycket. Simma. Simma. Förlåt. Förlåt. Kyckling. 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 Gul. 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 Valp. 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 Nu. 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 I. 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 Gå. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Svår. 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 Snabb. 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 Polis. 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 Kyckling. Kyckling. Gul. Gul. Valp.
Valp. Nu. Nu. I. I. Gå. Gå. Tvärs över. Tvärs över. Svår. Svår. Snabb. Snabb. Polis. Polis. Blomma. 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 Leva. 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 Sälja. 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 Ägg. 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 Följ. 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 Kjol. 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 Grå. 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 Lycklig. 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 Mjölk. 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 Väska. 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 Blomma. Blomma. Leva. Leva. Sälja. Sälja. Ägg. Ägg. Följ. Följ. Kjol. Kjol. Grå. Grå. Lycklig. Lycklig. Mjölk. Mjölk. Väska. Väska.
Frukost. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Börja. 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 Vänta. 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 Varm. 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 Runda. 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 Resten. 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 Näsa. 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 Moster. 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 Små. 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 Frukost. Frukost. Koka upp. Koka upp. Börja. Börja. Vänta. Vänta. Varm. Varm. Runda. Runda. Resten. Resten. Näsa. Näsa. Moster. Moster. Små. Små. Törstig. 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 Billig. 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 Kläder. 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 Studie. Studie. Studie.
Studie. Tvätta. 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 Mor. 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 Sjuksköterska. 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 Hoppa. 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 Dörr. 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 Kock. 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 Törstig. Törstig. Billig. Billig. Kläder. Kläder. Studie. Studie. Tvätta. Tvätta. Mor. Mor. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Hoppa. Hoppa. Dörr. Dörr. Kock. Kock. Häftigt. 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 Fånga. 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 Arm. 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 Igen. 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 Hög. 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 Anlända. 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 Orm. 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 Har på sig. Har på sig.
Har på sig. Har på sig. Bra. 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 Tärningar. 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 Häftigt. Häftigt. Fånga. Fånga. Arm. Arm. Igen. Igen. Hög. Hög. Anlända. Anlända. Orm. Orm. Har på sig. Har på sig. Bra. Bra. Tärningar. Tärningar. Suddgummi. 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 Skära. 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 Röd. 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 Linjal. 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 Go. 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 Sväng. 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 Godis. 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 Bakåt. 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 Djur. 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 Rik. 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 Suddgummi. Suddgummi. Skära. Skära. Röd.
Röd. Linjal. Linjal. Gå. Gå. Sväng. Sväng. Godis. Godis. Bakåt. Bakåt. Djur. Djur. Rik. Rik. Runt. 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 Passera. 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 Äta. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Arg. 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 Frånvarande. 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 Låg. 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 Göra. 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 Skicka. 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 Stark. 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 Runt. Runt. Passera. Passera. Äta. Äta. Tycka om. Tycka om. Arg. Arg. Frånvarande. Frånvarande. Låg. Låg. Göra. Göra. Skicka. Skicka. Stark. Stark.
svart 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 mun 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 efter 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 söt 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 katt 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 nacke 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 rena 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 av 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 långsam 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 växla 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 svart svart mun mun efter efter söt söt katt katt nacke nacke rena rena av av långsam långsam växla växla får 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 svag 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 ring upp ring upp ring upp ring upp ha ha ha
ha byxor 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 caps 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 köpa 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 vem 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 sitta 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 ljuv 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 får får svag svag ring upp ring upp ha ha byxor byxor caps caps köpa köpa vem vem sitta sitta ljuv ljuv lära sig lära sig lära sig lära sig hacka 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 klocka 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 tand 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 fråga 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 färg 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 start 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 läsa läsa
Läsa. Läsa. Klassrum. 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 Sjuk. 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 Lära sig. Lära sig. Hacka. Hacka. Klocka. Klocka. Tand. Tand. Fråga. Fråga. Färg. Färg. Start. Start. Läsa. Läsa. Klassrum. Klassrum. Sjuk. Sjuk. Nötkött. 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 Grön. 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 Hård. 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 Peppar. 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 Cykel. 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 Borsta. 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 Dyr. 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 Öra. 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 Springa. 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 Vilja. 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 Nötkött. Nötkött. Grön. Grön. Hård.
Hård. Peppar. Peppar. Cykel. Cykel. Borsta. Borsta. Dyr. Dyr. Öra. Öra. Springa. Springa. Vilja. Vilja. Knä. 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 Strumpor. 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 Lärare. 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 Bra. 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 Ge. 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 Dålig. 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 Prata. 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 Flyga. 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 Trevlig. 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 Salt. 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 Knä. Knä. Strumpor. Strumpor. Lärare. Lärare. Bra. Bra. Ge. Ge. Dålig. Dålig. Prata. Prata. Flyga. Flyga. Trevlig. Trevlig. Salt. Salt.
Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Tala. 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 Potatis. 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 Familj. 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 Leende. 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 Kanin. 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 Delfin. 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 Arbete. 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 Lila. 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 Både. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Tala. Tala. Potatis. Potatis. Familj. Familj. Leende. Leende. Kanin. Kanin. Delfin. Delfin. Arbete. Arbete. Lila. Lila. Både. Både. Dröm. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Ner. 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 Tallrik. Tallrik. Tallrik.
Tallrik. Blåsigt. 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 Tjock. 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 Kort. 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 Bära. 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 Tunn. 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 Tå. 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 Dröm. Dröm. Njut av. Njut av. Ner. Ner. Tallrik. Tallrik. Blåsigt. Blåsigt. Tjock. Tjock. Kort. Kort. Bära. Bära. Tunn. Tunn. Tå. Tå. Mormor. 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 Ful. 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 Uppsättning. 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 Fröken. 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 Lång. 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 Punkt. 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 Falla. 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 Stor. Stor.
Stor. Stor. Ung. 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 Komma. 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 Mormor. Mormor. Ful. Ful. Uppsättning. Uppsättning. Fröken. Fröken. Lång. Lång. Punkt. Punkt. Falla. Falla. Stor. Stor. Ung. Ung. Komma. Komma. Ensam. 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 Kniv. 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 Kärlek. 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 Räkna. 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 Ut. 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 Inbjudan. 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 Hitta. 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 Rör. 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 Tacka. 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 Vegetabiliska. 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 Ensam. Ensam. Kniv. Kniv. Kärlek.
Kärlek. Räkna. Räkna. Ut. Ut. Inbjudan. Inbjudan. Hitta. Hitta. Rör. Rör. Tacka. Tacka. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Tå. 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 Lektion. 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 Elefant. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Låna. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Steka. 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 Skrivbord. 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 Flytta. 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 Farfar. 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 Tå. Tå. Lektion. Lektion. Elefant. Elefant. Ha kvar. Ha kvar. Låna. Låna. Ha sönder. Ha sönder. Steka. Steka. Skrivbord. Skrivbord. Flytta. Flytta. Farfar. Farfar.
Måla. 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 Ursäkt. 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 Fattig. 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 Volleyboll. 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 Sjunga. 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 Dotter. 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 Hund. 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 Känna. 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 Baka. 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 Fot. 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 Måla. Måla. Ursäkt. Ursäkt. Fattig. Fattig. Volleyboll. Volleyboll. Sjunga. Sjunga. Dotter. Dotter. Hund. Hund. Känna. Känna. Baka. Baka. Fot. Fot.